du har en häst då som har lite, ja, som är klen och lite tanig och sådär och dålig överlinje, hur skulle du göra för att bygga upp den och få den biffig och snygg igen? Alltså ridmässigt så hade jag ju använt övningar för att stärka den jättenoga och rida den rätt. Över ryggen, se till att den kanske är lite rundare i formen när man bygger upp den. För att, så att den, om den är lite svagare, hjälper de lite, det är lite lättare i lägre form för att få dem att gå rätt. Och ju mer rätt de går, desto mer bygger de också muskler och sin överlinje. Då bygger de ut och stärker sin överlinje. Till hoppa studs, jättebra. Lite rundare i formen, bara nöta på, bra muskeljobb. Till att se foder, vad man fodrar med. Jag hade ju använt muscle bill för att få in alla vitaminer och aminosyror som man behöver för att främja muskeluppbyggnaden. Till att ha, beroende på vilken häst man har, lite olika form. Kanske en i kontroll är väldigt bra bas. Och sen toppa med lite olika, kanske toppsport på den. För att få in lite mer fett.